Hej och välkomna till ÖIS-vännernas YouTube-kanal. Vilken match. Vad duktiga ni var idag på plan. Jag vet inte vad man ska säga om detta. Därför tycker jag att alla vi ÖIS-are ska skåla för att vi fick 3 poäng mot de här laget idag. Skål! Och så tänkte jag på en sak. Det kanske ibland får jag såna här konstiga tankar. Eller konstiga tankar. Kommer du ihåg de här gamla mjölkpaketen som Arla hade, de här grönvita? Det motsatta laget såg ut som en sån, du vet, den här grönvita Arla-paketen. Att jag såg lite då och då upp den här mjölkpaketsbilden, att det var mjölkpaket som sprang runt där. Jag tänker ibland konstigt. Men som sagt, ja, man nästan gråter, så glad är man för att vi vann idag. Vilka idoler, vilka änglar. Allt som man kan säga om er idag, det är inga ord och visor. Det värmde mitt hjärta jättemycket att vi fick det här 3 poäng och spräckte lite nollor. Och mjölkpaketslaget fick en nolla på hemmaplanen. Vad ska man säga åt det? Vi håller på att komma upp, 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 upp. Ja, det är jäkla bra. Som alltid vi ÖIS-are säger. Amore et forest. Kärlek och tro. Och det har vi haft idag. Vi har haft kärlek och tro på laget. Så hörs vi nästa gång. Ha det. Hejdå. Men det, vi har en tro. Alla konkurrerar jättehårt med varandra, så det har varit bara en sån fråga. De kämpar, de tränar bra, så ja, de förtjänar. Ni har haft svårt med matcher på konstgräs, inte riktigt fått resultatet med er. Kan det spela roll idag? Nej, alltså siffror är där, men samtidigt vi är jättepiga och fokusera för att ändra trenden. Ingen El Kabir idag, hur hanterar ni det? Han har varit med känningar under hela veckan, så det var bättre att han skulle fortsätta med hans rehab hemma. Men vi har en trupp full av duktiga spelare. Absolut, det är enklare att få lite utdelning. Vi styr och ställer rätt mycket där, så det är jätteskönt att få utdelning. Vad är det som gör att ni styr och ställer? Nej, men vi åker hit och vi vet vad som ska göras. Och jag har en jävla vilja och vi tror på det, så att det känns bra. Det känns ibland, tycker jag, som att ni verkligen gjort en läxa i den här matchen. Har ni gjort något speciellt inför idag? Nej, det är väl som alltid, vi har taggat till och vi tror på vad det gör. Som jag sagt tidigare, att då kommer det till slut, så att det gjorde det idag. Och du stod för en mycket fin teknisk prestation. Jag tror vi ska kunna titta på den. Kan du beskriva vad du gör här och hur du tänkte? Jag håller väl undan dem och så är det väl enda sättet att lösa det på. De kunde inte ta bollen där, så det var fint. Ja, det var fint. Ja, tack så mycket, Herman. Ja, tack själv. Riktigt skönt, så vi ska vara nöjda. Det kändes som ni hade gjort er läxa på riktigt allvar inför den här matchen. Och har ni gjort något annorlunda till idag? Nej, men
vi jobbar på som vanligt. Vi vet att vi är bra fotbollsspelare och det gäller att vara bäst när det gäller. Idag är vi bäst. Så att, hur viktigt var det att få ledningsmålet? Nej, men det är grymt viktigt. Man får ju ett mentalt övertag, så är det ju. Så att, jag är jättenöjd att få i mål och jättenöjd att få bidra med laget. Så att, bra mål. Kul. Tack så mycket.